Välkommen! Vårt gäster älskling! Välkommen hem till oss! Jag heter Daniela. Jag heter Robert. Det här är Atlas och Leon ligger och sover. Ja, Atlas heter det. Ja. Vi bor här i Stockholm på 62 kvadrat. Det börjar bli smått så att vi ska flytta. Till hus. Ja. Äntligen. Så vi tänkte köra en rundtur på vad vi har gjort för någonting i lägenheten. Vi har både rivit och fixat. Jag flyttade hit 2016 så att jag har hunnit med en hel del. Så att vi kör lite rundtur på lägenheten. I hallen bland annat, om man börjar med valven som var innan, så är valven rivna. Då blir det mer känsla av att taket är högre, mer ljusinsläpp, man slipper de fula valven, för det vill man inte ha. Och sen är alla dörrar utbytta, dörrkarmar och handtag bytta sen innan. Bland annat så hade det varit en ful, jag kommer lägga in, förebilder, hur det såg ut innan vi gjorde, så ni vet lite vad jag pratar om. Så var det fula valv här också, det är borta. Platsbyggd hyllsystem för jackor, skor, egendesignad hängsystem. Att det blir lite mer så här industrikänsla. Väggarna är målade, taket är målat, väggen är målad. Och även här älskade tavlan från en konstnär, så det finns bara ett exemplar av den här älskaren. Så här är den delen av hallen. Och jag tänker att vi ska börja gå mot toaletten. Andra sidan hallen så får vi fantastiskt nog plats med en tvillingvagn. Och även, jag tänker med speglar och sånt. Med speglar så blir det ju alltid att det känns mycket större. Och då har vi tänkt att ha speglar från golv till tak, så blir det också illusion att det blir luftigare, det blir en större känsla. Så spegel här och även en spegel här gör att det blir större, eller det känns större. Och här inne har vi toaletten, och där har vi inte gjort någonting faktiskt. Men det vi har gjort här, det är också som jag nämnde tidigare med alla dörrar, att vi dörrkarmar, dörrar, handtag har vi bytt. Så att här har vi också fixat med det här fula valvet som det var förut. Och även dörrkarmarna målat här. Och även nya lister i hela lägenheten. Men annars är det ju vanligt simpel badrum faktiskt. Vitt och lite mörka detaljer, och även att vi får plats med ett skötbord. Och så tänker jag att vi ska kika på vardagsrummet. Hello! Hello! In i vardagsrummet. Bland annat här har vi inte gjort så mycket. Här har vi också en platsbyggd
hylla över vad säger man älskling? Under tvn. Under tvn. Och lite lampor i taket. Lite punktbelysning för lite mysigare. Det här älskar den här spegeln också. Svarta med ljusa detaljer. Och ett lejon på höften. Och ett lejon har vaknat. Så nu är både Atlas och lejon vakna. Och du pratar väldigt mycket älskling. Ja. Och sen om vi går andra sidan. Andra sidan vardagsrummet så har vi ett matbord. Vi hade ett större matbord här innan, men vi bytte ut, tog ner det stora matbordet för en fotografering. Så nu har vi ett mindre matbord, men det funkar ut mig för då får man en större känsla. Och här har vi också platsbyggt bord, eller hyllsystem, och den här tavlan också från samma vad heter det? Konstnär heter det. Vita gardiner nu när det börjar bli vår, vilket man inte skulle kunna tro ute för att det är väldigt snöigt ute. Och här har killarnas lilla crib och även deras lilla mysiga lekpöl som man kan mysa i. Så att här är alltså vårt vardagsrum. Lösning. Och det som är fantastiskt med lägenheten är att man kan liksom, det är dörrar, man kan gå runt. Ibland kan man ta bort sig, även fast det är en lägenhet på 62 så kan man ibland tappa bort varandra eftersom att man kan ju försvinna när man går runt. Men om man går här och man kan även gå där så kommer man in till köket. Här är köket. Och här inne, just det, väldigt detalj. Golvet, det var svart förut. Det är målat vitt. Även i hallen så är det också vitt. Där var det svart förut. Så nu är det vitt. Och då lyfter kökets färg upp med varandra. Det har varit väldigt mörkt. Annars har köket detsamma som innan. Väggarna bakom här, de är målade, taket är målat. Så att här också allt fixat som inne i hallen. Och även här var det också såna här fula dörrkarmen och man kan sätta in en dörr. Så att då fick vi hjälp med att få bort den. Så att det blir rakt. Man vill inte ha kanter, det ska vara rakt. Så att det blev mycket, mycket bättre. Läsning? Ja. Någonting också som är bra med den här köket är att det är förvaring. Förvaring ifrån golv till tak. Så att man kan ha massvis med saker här. Så det är verkligen suveränt. Och jag tänker att vi ska gå in till Roberts lilla minikontor. Och visa vad vi har gjort där. För där har vi rivit ut bland annat allting.
Här inne så, innan Robert flyttade upp så var det vanligt kasta in del faktiskt. Så man skulle kunna säga att den här tvåan har blivit som en liten mini-trea just för att nu är det både kontor och även förvaring här med ett hängsystem så man kan stoppa in massa kläder här. Så här inne är Roberts kläder och mina kläder är inne i vårt showroom. Så att han jobbar här på heltid. Och det vi har gjort här det är bland annat att vi har målat taket, putsat och målat väggarna. Här är nu en matta på golvet. Och även det gråmålat är det och det är lite ljusare än vad det är i hallen. Och sen är även det här, det är också platsbyggt och även det här skrivbordet är platsbyggt. Och även det här skjutdörrssystemet. Så det har blivit, hela det här rummet blev ett väldigt stort lyft. Jag är supernöjd med det. Eftersom här kan han jobba på heltid och inte bli störd. Plus att han får ha sitt egna. Det här blev riktigt, riktigt bra. Blev det. Ska vi Stig? Har vi vårt sovrum och vi sover ju som sagt 4 personer här inne. Så killarnas sängar är här. Här är Atlas säng och här är Leons säng. Och de har vi målat in i samma färg som på väggen. Så att det liksom är genomgående, älskar det. Och de har också samma sängkläder som vi har. Så det är riktigt fint. Och här är min garderob bland annat. Samma hängsystem som det var som Robert har. Med skjutdörrar. Och här har vi bara ett vanligt linneskåp. Så förvaring har vi väldigt bra av i den här lägenheten. Och det vi har gjort här, det är ju som sagt målat väggarna. För här var det bara vitt. Det var inte alls fint. Så hon hade inte gjort någonting, hon som bodde här innan. Så att väggarna är målade. Den här är målad och så har vi en grå sängstomme vilket jag tycker är väldigt fint mot det gröna. Och lite mässingdetaljer här inne. Så det blev väldigt bra här inne men det blev lite... Vi målade om här för ett år sedan så att det blev lite mer mysigare känsla än att bara ha vitt när man har vitt runt om i andra delen av lägenheten. Och här är andra sidan av rummet. Man måste gå runt eftersom att killarnas sängar står där. Så att här är vårt sovrum. Och jag tänker även visa balkongen hur det ser ut där.
här inne har vi våran balkong. Vi har fått det väldigt fint och mysigt på en väldigt liten yta. Så där har vi en soffgrupp, bord, spaljer där vi har bland annat en klängväxt uppklättrad på sommaren som blommar jättefint. Så att, nej, väldigt mysigt och det är iskallt just nu. Men, nej, gillar det verkligen. Och så slipper man, för det är hus överallt, men här har vi en liten plätt med lite skog. Så man slipper det här med insyn, vilket är skitskönt att slippa. Så det här var balkongen. Så det var, eller är, våran lägenhet. Ja. Så vet inte så sagt när det ska flytta, men det funkar utmärkt faktiskt att bo som vi gör. Ja, men det gör det. Men vi har gjort en hel del med lägenheten och vi har trivts väldigt bra här. Men vi längtar nu verkligen till att skaffa något större. Och och nu har vi fått se efter och hur det ser ut just nu. Inte dra det hjärtat. Men hoppas att det har varit uppskattat så får ni ha det så fint så fick ni bli inbjudna lite in hos oss. Så att glöm inte prenumerera om ni inte gör det och tumma upp den här videon. Hej då! Hej då!